Det är sansen. Jag kan se dig där borta. Ska du åka med eller? Se upp, kom en granat. Va? Ah! Oj! Jag tog ingen skada den. Kan du kasta den till? Ja, jag släppte den precis. Vad ser du, stänker lite rök där. Höll in den för länge. Nu kommer jag... Ska jag mosa dig? Vänta, jag kan... Åh! Oh! Linus! Får du skada? Va? Vänta! Kolla på det här! What? nu ska vi gunga! Wow! Wow, du åkte upp! Gjorde jag? Wow. Ja, du... Ser du högt upp du kommer? Du är högre än mig! Jag kompenserar så du gungar upp. Okej, nu blir jag yra av allt det här. Men vi flyger väl någonstans då? Okej. Aj! What? Vad slog jag emot? What? Marken kanske. Det var konstigt. Kan jag döda dig med rotorn tror jag? Nej, jag tror inte du kan döda mig. Oh shit, lite träd, ingen fara. Okej, du kan döda mig. Du tryckte mig genom världen. Au, vad spånas jag här uppe för? Ska jag hämta det eller? Nej, jag är ju här, Vida, jag är bredvid dig. Va? Bredvid? Wow! Tjena! Du kunde sitta här alltså. Ja, tydligen. Okej, hey guys. Jag kallar en krokodil. Vart? Ja, vad länge sedan som krokodil i det här spelet. Hello. Vad håller den på med? Jag kan flytta på den. Så där ska inte krokodil hålla på. Prova igen. Nej, den är kunde med mig. Jag vet, det såg jättekul ut. Framför den. Kan man ta den bakifrån? Kolla på det här. Eller du får hoppa in, jag spelar in. Wow! Vad håller du på med? Okej, är du beredd? Jag ska hoppa på den. Ja, gör det. Den här är lite trasig tror jag. Hallå! Oh, jag tog dig! Shit! Vad gör du? Jag skjuter den. Sparka sönder den och skjuter. Nej. Vad händer med min FOV? Den är jätteliten. Den är på max, tydligen. Nej, jag sparkar sönder typ jävla runsten här. Det här är inte max FOV, det här är typ 50. Ja, vad irriterande. Min också. En elefant! Den får du inte döda. Nej, jag tror om. Jag är helig mot elefanter. Jag kan inte rida på dem, men jag är inte så... Det borde jag kunna. Fisk! Ja, den ligger där och guppar. Nej, vänta. Elefant kommer. Den blev rädd. Så ja, jag har en elefant. Sen ser jag om jag också kan komma upp. Don't you dare. Vänta, hur... Jag har en egen här. How do I make it go? Hej, elefant. Can I ride you? Ah, oj, jag råkar kniva den. Förlåt. Linus. Hjälp. Döda den, Linus. Döda spindeln. Det är där. Hjälp, jag har en elefant. Kör elefant. Jag slår den på baken. This is so epic. Oh shit. No. Såg du hoppet eller? Dödade du den? Jag sköt den med en pil tror jag. Den bara boom, hoppade till. Ska jag kalla hit på lite rovdjur så får du slåss. Du, det kommer pirater. Pirater. De är inte pirater egentligen, men det kallar inte pirater. De är pirater. Ser du väl, de är röda. Angry elephant. Ja, det har du rätt i. Vänta på mig. De ska få en bil eller något. Jag kan hoppa av den här elefanten. Så. Ja, tut. Och jag har aldrig kört sådana här förut. Oj, vilket jädda. Så, kör. Vart är det någonstans? Rakt fram, du ser att det ryker. För över. Ops, jag hade visst en liten hagelbrakare här. Jonas, kör. Ahaha. Traveling to waypoint. Nej, men jag kan göra det själv, tack. Pirater. Okej. Okej, jag går upp och tar den här snubben. Vart ska jag lägga han? Det var en gris här också. Stäng av larmet. Om jag minns rätt så har de en heavyman här. Ja, där har de, ja. Hej. Så. Åh, Linus, du kan inte skjuta honom framför den andra. Jo, för fan. Jag kan inte skjuta med en kontroll. Typiskt. Nej, jag kan inte spela med en kontroll, det här går inte. Då byter vi till mus och tangentbord, nu springer vi. Ja, nu får vi lite intressant det här bort med kontrollen, det går inte. Så ja. The arrows do nothing. Så take down. Jag har slut på pilar. Har du? Ja. Här, du kan få amma av mig. Okej, vart ska vi? Ja, vi ska härifrån. Nej!
Ge tillbaks min pilbåge. Aj, aj, aj. Help me. Ja, jag ska. Vad? Det var antingen så var lagget eller så... konstigt bara. Här har en hund också. Aj. Upps. Det är knappt. Aj, jag tror jag springer. Boom. Men vad gör han? Varför klättrar han? Men vad var det där? GR8. Nu fick jag visst fram C4. C4? Jag vet inte varför han håller fram Erik Haag. C4. Jag fick fram C4. Det är så kul att man glider. Han lägger sig ner på rumpan liksom. Jag tar larmet. Strad. Du måste köra med Papers, please. Ghost of Wii. Heavy men såg mig. Shit. Redan. Vem sköt buren? Han kommer, Jonas, hjälp mig. Kan ta honom. Ja, han är död. Nu är bara hunden kvar. Men, dumma hund. Hur många skott tar du egentligen? Stäng av larmet. Ja, den är redan igång. Aj, jag brinner. Från väst till därifrån. Jag kan slänga lite grejer. Hopp. Vad gör nu? Jag kastar lite minor. Akta dig för dem. Ja, där är senast. Vad är det jävla grej som den röret åker in? Vad? Gör det? Han sprang på mina. Jag är död. Åker röret in? Ja, det gör det. Ja. Wow. Han hela bara en plupp åt gången. Han är brinner här. Hey. Ja, jag tog honom. Yeah. Slow motion. Shit, han var norr. Kan vi ta över lite torn så jag får lite flera vapen? Sätt en waypoint till det du vill ta över så går vi dit. Man kan byta vapen faktiskt, jag vill inte ha de här vapnen.